Nu hörni, så ska ni få träffa en legendar när det handlar om sport i tv. Ja, Staffan Lindeborg som nu i boken Staffan Lindeborg Public Service i 50 år sammanfattar sina händelserika år som sportreporter i SVT. Mm. Och så här är vi vana att höra honom. Sevilla i Spanien bjuder på 38 grader men bara 27 i tävlingspoolen. Ni förstår att det handlar om Europamästerskapen i simning. God kväll och välkomna. Alltså det, jag älskar din röst, ja, det är jag inte ensam om, men det är ju många som gör. Vad roligt att komma till TV4. Ja, men det, det är första gången efter, ser det behöver ta 50 år. Ja, men det är ju löjligt det här. Alltså. Har du aldrig varit här tidigare? Jag har aldrig varit här. Nej, men det är historiskt på många sätt. Ja, det är du, är varmt välkommen. Tack. Du är varmt behöver välkommen. Behöver ni någon sommarvikarie så är jag tyvärr upptagen. Det är det. Ja, ja. Vi kanske kan övertala det, för det behövs alltid. Ja, men du, alltså Staffan, 50 år som sportreporter. Alltså, du började redan innan vi var födda faktiskt. Alltså, om man tänker så här, vilket... Säg inte så. Jo, men, men du är ju ung så. I sinnet, du är ung överallt. Men vi är inte riktigt lika gamla än. Men du, jag började innan jag tog studenten. Ja. Och det var nog bra, för annars kanske det inte hade blivit någon karriär. Men var det något speciellt som fick dig att liksom vilja ge dig in i den här branschen? Ja. Jag hade en pojkdröm. Och det var inte att jobba i tv, utan min pojkdröm var att få kommentera fotboll. Mm. Och när jag var 7 år så var jag på fotbolls-VM med min pappa. Du var det? Ja. Och hörde Hyland. Hyland stod och kommenterade på Ullevi. Så jag hörde honom. Jag vet var vi satt. Och jag var där på Sverige-Västtyskland 3-1 Kurre Hamrins mål. Vi snackar 58. 58. Ja. Mm. Mm. Så då ja, där har vi, där var du. Ja. Bengt Julle, Orvar Bergmark, som jag jobbade med på Radiosporten. Orvar var ju expertkommentator i många år på Radiosporten. Så vi gjorde faktiskt UEFA-cupfinalerna. Tommy Engstrand, Orvar och jag. Just det. Cirkeln slöts där på något sätt redan då. Den matchen såg jag inte. Och jag vet inte om detta är en VM-match. Är det det? Ja, ja, det ska det vara. Det ska det vara. Ja. Ja. Nej, alltså där var jag då 58 och såg ett par matcher. Mm. Här har vi några av de andra legendarerna. Belfrage är lite gammal, ja. Och Hyland längst till vänster såklart. Just det. Men det här är liksom, det här är ju de som har betytt väldigt mycket för mig. Och Leif Larsson. Fredrik är ju min mentor. Ingvar står för inspirationen. Jag pratade med honom igår kväll. Mm. Lars Gunnar tog ju mig till tv. Och Hyland gjorde jag faktiskt radio med redan när jag var i Småland på 70-talet. Mm. Större tv-stjärnan så där fanns ju inte. Nej, nej. Mm. Lennart har ju betytt oerhört mycket för oss alla som har jobbat inom tv-sport i alla kanaler. Mm. Och Lars Gunnar var ju den som kanske var ännu skickligare både i radio och i tv. Och Lars Gunnar, hans betydelse när han startade Tipsextra, den är ju fenomenal. Mm. Mm. Men Staffan, att vara sportreporter har ju inte bara varit ditt yrke. Läser man den här boken så förstår man att det är ju liksom, det är din passion. Ja. Berätta mer om det. Varför är det så? Ja, jag vill ju ha roligt när jag jobbar. Och jag har ju haft roligt. Det är ju väldigt privilegierad och mycket tacksam för att jag dels har fått jobba med detta och dessutom har stannat kvar. Mm. Nu har ju inte TV4 ringt varje vecka. men ändå, alltså jag har ju haft såna upplevelser. Och många av de här som jag har träffat, bevakat, intervjuat, är ju mina vänner. Mm. Mikael Appelgren och J.O. Wallner var med på bokreleasen i lördags. Ja. Björn Borg skickade ett sms i fredags när vi hade bokreleasen i Jönköping. Mm. Ja, okay. Men vad hände med dig när du sätter dig i båset? Inom bok, alltså, liksom? Jag har ju varit programledare. Och jag har varit reporter. Men det som är det roligaste för mig, det är att vara kommentator. Mm. Det är ju det roligaste. När matchen börjar, när dramatiken finns där. För det finns ju alltid i idrotten. Mm. Det är oförutsägbart. Och sen har jag också gjort ett klokt val. Jag har ju aldrig haft ett eget lag. Ett eget favoritlag. Så att oavsett om AIK vinner eller förlorar, eller IF Göteborg vinner eller förlorar, så är jag lika glad ändå. Mm. Och det var ett bra beslut som jag tog tidigt. Mm. Du bestämde dig för att här ska det hållas för det, ja. Ja.
Men sen saknar jag ju inte känslor naturligtvis. Men det är andra saker då som man blir berörd av. Mm. Men om man ser, här har vi ett, så här kan det se ut när du sätter dig på din arbetsplats, har gjort många år, då har du skärmar och du har tillgång till information och så har du det som händer mitt framför ögonen för dig där. Ja. Du tillhör inte de här som står och gapar och skriker, men du är inte lågmäld heller, men du är ganska, alltså hur tänker du där? Alltså, det finns ju kollegor som låter betydligt mer än vad du gör. Så att jobba med resten. Ja. Ja. Nej, men jag tror att jag påverkas av Hyland och Lars Gunnar och du måste ju som kommentator hitta din egen stil. Mm. Och sen har ju Grive sagt till många utav oss, det sa han till mig flera gånger, var inte rädd för tystnaden. Mm. Det är ett väldigt gott råd. Och att kunna pausera, att inte på den tiden stapla för många ord, utan att försöka vänta in tajmingen. Mm. Det skapar ju en spänning också. Ja, det gör ju det. Du Staffan, det är ju så att vi vet ju att du gillar ju frågesport och sådär. Ja. Så vi tänkte att vi skulle slänga iväg ett par frågor till dig som är baserade på den här boken, om det är okej. Vi kan inte köra Småland. Hur många kommuner har Jönköpings län? Ni två, precis. Jag skulle ha haft frågor. Husqvarna är en kommun, eller tillhör den? Du, vi tar det en annan gång. Kolla här nu, ska du se här. Ja. Här har vi en fråga. Vem kom tvåa efter din vän Bengt Baron när han vann OS-guld på 100 meter i ryggsim i Moskva 1980? Och vilken tid vann Bengt? Bengt vann på 56-53. Bra! Bra! Baron är inte hemma, han är och simmar i Maldiverna. Det var Belfrag som kommenterade. Jag är inte så gammal. Nej, nej. Jag satt i Radiosportens studio med Bengt Ahlbom då. Men... Och tvåan, den har vi glömt. Ja. Viktor Kuznetsov från Sovjet. Ja. 56-53. Att du kommer ihåg det. Otroligt. Ja, men Bengt Baron, som är en av mina bästa kompisar, han har ju tjatat om den tiden. Vi har en till då. Vilket fotbollslag mötte Sverige när din kommentatorskollega, fotbollsspelaren Glenn Strömberg, filmade till sig en straff 1985 på Rosenberg? Det där har vi påminnt Glenn Strömberg om alla år sedan dess. Och jag kommenterade inte matchen. Jag var inte där. Nej. Och det var väl Bosse eller Arne som kommenterade, va? Ja. Och vilket lag mötte de då? Det kan ha varit Tjeckoslovakien. Ja, men du är lysande! Nu tar vi kommuner. En sista har vi. Ja. Vilken färgnyans av vitt myntade din förbild Bengt Grive när han en gång kommenterade konstigt? Mörkvitt. Mörkvitt, blåbärsris, grönt. Beijer fick ju ändra färgskalan. Ja. Men då säger jag väl att Huskvarna är väl en egen kommun? Fel. Ja, där säger du, jag kan inget. Huskvarna tillhör Jönköping. Ja, det är ju så. Då hände bott i Jönköping. Ja, exakt. Det var ju där du fick en utbildning. Ingen är perfekt. Ingen är perfekt och ingen kan ha lika bra minnen som Staffan uppenbarligen. Nej, men jag kan inte allt. Mikael Appelgren ska vara med i På spåret. Och på middagen i lördagskväll gjorde vi test. Ja. Och det gick inte bra. Hur synkar du honom här? Tyvärr. Staffan, tack för alla fantastiska ögonblick framför tv och radion. Tack så mycket för att du fick komma hit. Äntligen. Tack själv.